Stopp ett halv! Jag har ett trick som visar dig det. Hej Snaril, vi skulle Se här! Ett helt vanligt tau. Det var ett eländigt trick. Det var inte trickset. Se nu! Nu ska jag få knuten till att försvinna. Kult! Okej, okay, bra trick. Knyt upp nu då. Det är ett ölite problem bara. Jag har inte lärt hur man löser upp knuten ännu. Låt oss nu se. Först var det Musebys kloakprojekt, så Osteskulpturfestivalen, så den flytande mumiehånden från Kasterberg och nå till slut jubileumsfesten. Där 4-0. Ikke bra, fetteren. Snaril, vad är alla de grejerna? Det ser ut som du ska på camping. Mumiefangerutstyr. Okej, då infraröd på. Hej! Fin fångst. De brillene kommer ikke til å plage noen mer. Heftig! Såg du det? Det der kan hvem som helst gjøre, Benjamin. Det er et triks. Se da! Alt ligger i håndleddet. Hurra! Ja, dette kaller jeg togtur. Ja, hurtig tog. Hurra! Min gode mus, dette er Gnagerekspressen. Ikke en fotballbane. Men jeg... Død, fetteren, du må se etter et for også.